Ja, hej. Det här är själva det här är då Kung Ludvig naken. Så här är själva grunden av Kung Ludvig. Det kommer mera, det kommer mera. Ja, det tar lite tid att stoppa in denna stora kropp i denna lilla kostym. Men det är därför Kung Ludvig hade ju ett helt hov med folk som hjälpte klä på honom. Och då hade vi inte råd med det. Folk tyckte att vi skulle göra det själv. Så det tar lite tid. Ja, fortsättning följer. Här har vi då...